Nej, det är hela laget. Framförallt tycker jag ju det när vi vinner boll. Alltså tittar man på ett antal sekvenser när vi vinner boll mot Holland så blir det att vi sätter upp bollen för tidigt istället för att våga äga bollen, vilja äga bollen. Och det handlar om jättemånga olika delar. Det var vad vi hade gett instruktion till spelarna. Det var att man blev trött och det var så vidare. Så att, och mot ett jäkla bra lag. Men normalt sett så det har vi tittat på bilder, vi har pratat om det, vi har tränat på det. Och killarna vill ju ha bollen. De tycker det är mycket roligare att ha bollen när motståndarna har den. Men att vara mer konstruktiva, aktiva, att vilja ha boll och på så sätt kunna starta och få igång ett eget spel. Och det, då är det massa smådelar. Det är ingen specifik sak som det handlar om, utan väldigt mycket smådelar, men framförallt en aktivitet när vi vinner boll, att vilja ha boll.